Fan! Blir det ingen is då? Det måste ju gå för upp den. Ja, testa nu då. Testa nu då. Det ligger något i vägen. Ja, men testa nu då på att gå för upp den. Filmar! Vill du bara ta upp den? Nej, men det går inte. För det ser ju där, det är liksom... Nu är det uppe. Ja, men inte helt som jag vill ha det. Det går inte. Det är kört. Det måste gå. Tjena, jag kanske undrar flera strängar den här veckan. Jag är en sån här med 43 eller vad den heter. Kan vi döpa den till. Studio, var det inte det? Studio jo, 54. Studio 54 heter den till och med. Och till det behöver vi 90 in. Jag hörde att Anton hade skilt på mina så kallade drinkar förra veckan. Nu ska jag få se en hjälp och bita i. Ah, han tyckte inte det var en 8 minsann. Det ska vi inte ha 8. Det där blir väl 8 ungefär. I varje glas. Vi har tagit oss ut på balkongen nu i värmen. Ja, vi kände att det var dags för en liten premiär. Och sen tar vi i lite Midori. Melonlikören. Melonlikören har varit med förr. Från det berömda premiäravsnittet. Jajamän, nu kör vi en liten favorit i repris. Sådär. Och sen kör vi lite... tonic water. Vart är det hjälp just? Vi har ett extra inslag med idag också. Efter en liten gunga. Problem med frysen kan vi säga. Det är ju lite elitloppstema på tröjan idag. Du har tagit en gammal andra plats här. Ja, tredje plats det var faktiskt. Två år i rad. Han vann försöket. Han vann försöket båda åren. Ja. Gjorde det jävligt bra. Skalet nej pratade jag. Och sen har jag med mig de berömda Max-glasen, eller Max-sugrören från Göteborgsresan. De funkar i alla väder. Istället för italienska drinkpinnar så har vi Max-sugrör. Det blir billigare och bättre så. Sådär. Så här ser de ut. Veckans drink. Vi har ju lite andra tips. Du har ju varit rätt insatt här på morgonen. Det har ju kommit ny öl på... Ja, en ny öl, San Miguel, alkoholfri. Ska vara riktigt god, säger de. Men jag har inte hunnit testa den själv. Och sen har vi också några godistips du hade. Jag provar nya Polio med jordgubbssmak i. De var riktigt goda. Kan jag rekommendera starkt. Både vit, mörk och ljus choklad i. Så att det är riktigt bra. Då har vi godis, öl och sen vill vi ha en vinnare till travet imorgon. Limp och snus kallar vi det. Och tyvärr har jag inte ett enda drag, men... Lamborghini Estra tror jag kan skrälla till imorgon. Just nu bara 8%, glöm senaste starten. Nu är det helt nytt lopp och jag tror han brakar runt om. Mm. Vi kan väl tillägga att vi på hemsidan har stora förväntningar på omgångens V75. V75 på Dannero. Vi spikar den första av den i No Wonder som såg... lysande ut på Solvalla senast, som fastlås i Salsa Merandes-loppet. Tyvärr så är ju det professors roll i omgången, så... Det är alltid aber. Sen följer vi upp i en annan avdelning med att spika Reina de Caballos. Den här infon är ju... Jag har ju lite info om vad som kan bli i V75-systemet, som kommer ut senare under lördag, fredag kväll. Så har vi det där Carbos-loppet, handikapploppet. 15 hästar. Där har vi funderat på att ta 10 hästar. Alla på redaktionen tar bort varsin häst. Det kan vara ett framgångsrikt sätt. Det kan funka, vi får se vad som händer idag. Ja, vi kan tillägga att jag kollar finska lopparkivet också. French Express var ute sedan åt kvart 2021. Jag tror inte att han vinner situationen. Men andra delar av relationen tror det. Den är med på systemet i alla fall. Men så kollar vi i sista avdelningen så såg vi en annan finsk häst. Ja, Jim Småbo heter den. Den såg ju riktigt bra ut. Den kan vara ett spikförslag om man väljer att gå lite tunt på slutet. Våran riksdagssvenska häst vann ju i veckan, Mr. Joel. Och ett mycket imponerande sätt. 4,5 längd ifrån nästa konkurrent. Och om jag får säga det så fanns det gott om kraft kvar. Den där kommer vinna fler lopp i år. Ja, det där såg bra ut. Stenströmer verkar ha stannat i form igen. Ja, tvåa igår med Kubellhästen.
Alltså, Anova, ja. Ja, Anova Cabello 2. Jag vet Palema satt väl kvar med krafter i oplacerad, men skötte så bra i år. Sen har vi varit på Örebro på tågresan. Där har vi haft några knep. Ja, jag åkte på ungdom i veckan. På vägen hem. 126 spänn. Trots att jag visade läget där det stod 81-05-31-16-10. Så åkte man på ungdom. Och sen på vägen dit åkte jag från Vingåker på vuxen. Ni andra klev på först. Betala för en limpo. Limpo. Sitter längst in. Nej, jag gick på Vingåker. Och konduktören var lurad på det, så jag tack och tog emot. Det var ganska lugnt. Ja. Sen har vi det här kopplade ronden. Ja, nu kan man köpa sig in i rondens lag och spela på topp med Kenneth Andersson. Det är inget som du har funderat över? Nej, jag är nog inte riktigt så bra som det sägs. Ja, men då sparkar ni någon tränare, men inte fel. Nej, men alltså, nej, det är inget för mig. Nej. Jag gillar att stå vid sidan av linjen istället för att spela på. Ja, precis. Men vi har inte sett några bloggar på sista tiden. Vad är det som är problemet? Min dator har gått sönder. Det är grafikkortet som strular och ska vara tillbaka nästa vecka. Så när jag är inne och bloggar så är jag nere hos föräldrarna och lånar deras dator. Ja, precis. Sen var jag på Division 2 fotboll också. Det var ingen angenäm upplevelse. Nej, det kommer jag nog inte gå med på i år. Värmo var alldeles för dåliga. 4-0 i baken. Och 80 spänn i inträde. Nej tack, säger jag. Nej, precis. Sen var jag på fotboll på lördag på söndag också. Ja. Djurgården, Örebro och Djurgården. Det gick inte så bra. Först gick det med, men Örebro gjorde sin bästa halvlek och Djurgården gjorde sin sämsta halvlek. Så det är det första. Så det är liksom ingenting att säga om. Andra halvlek, vi byter in i kom och har varit mycket bättre. Det är helt roligt. Nej. Vi kör bara vidare. Ska vi nämna lite kort om travet på söndag? Det är i Norge. Fina då. Tyvärr så har jag i Nora Spin fått spår 8. Då börjar likna lite match Rosso behöver redan. Vår dåliga spår. Ja, han är med i femåringsloppet mot Nupagadi och Marsland. Ja. Det blir kämpigt från spår 8. Men en plats ska vi lägga på Lutz. Huvudloppet. Vinner Maradja utan att blinka. Är det så? Ja. Ja, jag tror inte det. Ja, det tror jag. Ja. Splittrade. Nimrod Borealis. Kanske kan man vinna. Sen har vi hockey-VM också. Oliver Ekman Larsson, VMs bästa back hittills. Helt klart. EM iskallt i maj. VM. Nej, det är ganska roligt att sitta på. Skrev det till lite här och där. Norge har ju imponerat mycket då. Ska vi dra lite politik också? Jag har hört på jobbet var det mycket snack om att det är valår i år. Jag förstår ingenting. Inte jag heller, det där har jag lagt på sidan. Jag struntar i det totalt. Skiter i det? Ja. Ja, ska vi skita det här också? Eller? Ja, vi säger skål och ha en trevlig helg. Skål.